Landa, stannandes. Det är grymt, Johan. Förklara, Johan. Johan, hur lyckades du med det? Och landa såhär åt sidan. Skruvar du det på något sätt? Eller bara landar du så? Alltså, Gabriel. Ja, det är stört i alla fall. Får du se, Henke? Henke, vad gör du? Ingen testar mina skidor. Ingen, utom jag. Andreas, ska du äta gödspel? Ska du äta det hemma? Ja, fan, pizza kan man ju hemma. Fan, äta pärvisa hemma. Fan, nu gör jag så här checker som alla så här snowboardfilmer gör så här. Ja, man stod och snöboll på varandra. Jag vet inte vad de har kallat. Eller filmar himlen, den här klassiken. There is one question to answer. Yeah, yeah.
That was nice, man. Hey, yeah.